42 eller 42, 32. Jag hoppas att ni såg det. Sidan i en av de små kvadraterna är A. Så det betyder den här är A. Den där är A. Den där är A. Så har vi A där också. A. A. Mm. Visa att det färgade områdets area kan skrivas 4A upphöjt till A. 4A upphöjt till 2. Det är den som vi skulle. Ja, jag vet inte. Som ni ser är att det är jättesvårt att hantera den färgade. Men den som är ofärgade kan vi hantera. Till exempel, jag klarar kallas den här för ett A, A1, A2 och A3. Och det här är en triangel med basen 2A. Så A1 är triangel med basen 2A och höjden 2A. Dividerar med 2 så får vi den här blir 1, så har vi 2a upphöjt till 2. a2 är lika med a3, de är lika ju. Ja, de är lika. Så har jag där också en triangel, så har jag med basen 3a, med höjden a, dividerar med 2. Så har vi 1,5. A upphöjt till 2. Så alla vita arean till vita är A1, är därmed A2, är därmed A3. Så har vi 2 A upphöjt till 2, är därmed 1,5 A upphöjt till 2, är därmed A upphöjt till 1. Förlåt. Är därmed 1,5 igen då, A upphöjt till 2. Så har vi 3 plus 2, har vi 5a upphöjt till 2. Men hela arean av det hela, så får vi 3a som basen. Multiplicerar med 3a som är höjden, så har vi 9a upphöjt till 2. Så arean till det färgade, jag skriver orange istället här. Så har vi 9a hela, så drar med det vita. 5a upphöjt till 2. Så får vi 4a upphöjt till 2. Då har vi visa redan. Visa att det färgade områdets area kan skrivas 4a upphöjt till 2.